Hej och välkommen till en ny video och välkommen till vloggvecka. För vi kör igång vår vloggvecka idag. Vi firar ju våra 5000 prenumeranter och kör på med er. En video eller vlogg varje dag under en vecka. Det kommer bli hur bra som helst. Och vi tänker lite grann så här, att under den här vloggveckan nu så har vi fått in en del olika önskemål på olika teman som ni vill att vi ska göra. Vi har fått in önskemål om meal prep, om att laga norsk mat, att städa. Vi har fått in, ja det är massa olika tips, nu minns jag inte allting. Men vi har ju också fått in ganska mycket önskemål om att vi ska prata om det övernaturliga. Och då tänker vi att vi inleder vloggveckan med det övernaturliga. Jag ska berätta lite grann om mina upplevelser som jag har varit med om. Och det är ganska mycket som jag varit med om faktiskt. Så att jag kommer inte kunna berätta allting i den här videon. Utan idag tror jag att jag ska utgå från vad är det för övernaturligt som jag har varit med om där vi bor nu. Jag kanske kommer in på lite annat som jag har varit med om tidigare också. Vi får se helt enkelt vad jag... vart vi hamnar, eller vad man ska säga. Jag har ju hela mitt liv känt av olika saker, olika oförklarliga grejer. Alltså, det kan vara en känsla, det kan vara någonting jag ser, det kan vara någon jag möter. Det finns någonting jag känner rent fysiskt, någon som petar på en. Någon som, det är jättemånga olika saker som jag har varit med om. Jag brukar inte prata så mycket om det här. Jag har inte gjort någon stor sak av det. Dels för att för mig är det här så naturligt och jag har liksom alltid varit med om det här. Men också för att jag vet att det finns ganska stort tvivel hos många andra. Och då känner jag att jag behöver liksom inte gå in i någon diskussion kring saker som är för mig så självklara. Och för någon annan som inte vill tro på det. Så att ni gör ju som ni vill om ni tror på det jag säger. Eller om ni liksom... Det spelar inte mig någon roll. För mig är det här helt sant. Och för det är liksom det jag lever i. I det här huset som vi bor nu. Så jag vet inte om det har hänt något speciellt här. Eller om det är någonting runt i området. Eller om det här är någonting som följer mig oavsett vart jag är för någonstans. Jag tror att det egentligen inte spelar någon roll vart jag skulle befinna mig, så kommer det här hela tiden att fortsätta. En del brukar höra av sig om att fråga om jag behöver hjälp med att driva bort någonting. Om jag känner att det liksom skulle hjälpa mig, att det är obehagligt eller sådär. Men jag har liksom aldrig tackat ja till det, för att jag tror inte på att driva bort de här andarna eller de här personerna eller vad det är. Alltså, utan de finns ju där och de ger mig också någonting, eller vad man ska säga. Så att vi har ju ett utbyte av varandra. Det är klart att alla saker inte är så här supertrevliga, utan det finns ju tillfällen när jag känner liksom att ja, men det här är någon som behöver sluta vara här. Men jag brukar ju själv prata med dem då och förklara och att liksom att jag behöver inte någon annan tredjepart som kommer och gör någonting, känner jag. Så. Men om jag ska börja berätta lite grann, vad har jag varit med om där vi bor nu? I det här huset så har vi bott i, ja vad är det nu då, 7,5 år kan det vara det. Vi flyttade dit 2013, ja det stämmer. Och huset är byggt 1950. Det är ett gammalt hus och det är ett ganska stort hus med lite skrymslen och vrår. Vi bor ganska nära kyrkogården.
Och bara det gör att det blir lite mer intressant när man har den i närheten. Det känns som att där rör sig många väsen och andar. I huset här, så just nu sitter jag på övervåningen förresten. Och det här är den del av huset där för tillfället så bor Nils och Signe, Moa och Elliot på den här delen. Tidigare så bodde Alexander i det rum som är här bredvid. Och det här uppe rör sig någonting ibland. Och ett av våra barn har också talat om att den har sett en tjej stå här inne i Nils och Signes rum. Och det här är ganska intressant, för att oftast när jag möter någon, då är det män som vill någonting. Men här var det en tjej, en ganska ung tjej, som var och egentligen bara gjorde ingenting, utan bara stod här. Dörren rakt fram här, där är toaletten. Och det barn som hade sett den här tjejen kom ifrån sitt rum bakom oss och skulle in på toaletten. Och här så kollade han in. Och så stod den här tjejen här. Bara. Och sen försvann. Nu kommer vi bort till vårat sovrum. Och det här är det rum där jag oftast känner av att det händer någonting. Att det finns någonting. Att det är någon i närheten. Min egna teori om att det här är det rum som oftast jag känner av någonting. Det är att där i sovrummet, det här som man kopplar av, som man, alltså när man ska lägga sig och sova och man liksom inte är fullt upptagen och upp i någonting, utan man kopplar av och så blir jag mer mottaglig för de här yttre sakerna, känslig för olika vibbar, olika rörelser, olika energier. Och det gör ju att det är, jag skulle säkert kunna uppleva mycket mer saker på andra ställen också om jag bara var mottaglig. Men det är ju så, när man är väldigt, väldigt upptagen med saker så hinner inte man med de här och snappa upp liksom de här signalerna. Det är oftast så att där när jag lagt oss och jag slappnar av och tänker att nu är det dags att sova, och då känner jag liksom att nej, oj, alltså det kan vara massa olika saker som händer då. Jag ska ta några exempel, och det var att utanför fönstret här så var det en äldre man som gick, och han ställde sig här och liksom bara tittade mot vårat sovrumsfönster, och väldigt oklart vad han ville faktiskt. Det är inte så lätt att veta det, tänker jag. Vad är det de vill, de här andarna eller vad det nu är som rör sig här i området? Men det har hänt ett par gånger efter det också. Och det här är ju, ja, ute där. Någonting annat som är ganska vanligt att det förekommer, det är att det är någon som rör sig utanför sovrummet här. Alltså inne i huset. Och då har ju vi vårt sovrum här, och sen natur sitt sovrum bredvid. Tidigare Birk sover där också, och Nils och Signe sover där. Och där brukar det ha varit så att man märker att barnen snappar upp det här, att det är någonting som händer. För när jag känner att ja, men nu är det, och det är oftast en yngre man som är inne och går. Och då har det varit så här att när den här mannen har varit här utanför och gått, och så har jag känt, vad är det nu då?
Och så går det bara en liten stund. Då vaknar Ture, nu då, som sover där. Och då vet man, ja, nu är, alltså, då känner ju Ture av det här. Likaväl som att Birk har känt av det här när han hade sovrummet. Nils och Signe vet inte, jag tror inte att de har känt av det lika mycket. Men de var ju också två som sov där tillsammans. Så jag tror att de hade en trygghet i varandra, att de kände att det var liksom lugnare. Så. Och ibland så brukar jag skriva upp och så måste jag prata med den här yngre mannen som är här utanför. Att, nu kan du gå härifrån. Nu, det är okej, du behöver inte vara här längre. Vi ska sova. Och då brukar det bli lugnt. Vid ett tillfälle, och det här var, undrar om det var när Linda var gravid med Birk, tror jag. Kan det vara då? Då kom den här unga mannen utanför och talade om för mig att jag är här för att hämta någon. Då var jag tvungen att kliva upp och prata med den här killen och säga att men du ska inte hämta någon här, du har hamnat fel. Det är inte i det här huset du ska hämta någon. Sen gick han vidare. Det tycker jag faktiskt var, det var ett väldigt otrevligt möte. Alltså, när man känner, men gud, nu är han här för att hämta någon. Alltså, det är ju någon som ska dö. Det var ganska otrevligt faktiskt. Så då var det väldigt svårt att sova resten av den natten. Någonting som är väldigt, väldigt i nutid ska jag berätta om nu. Som också var här i det här rummet. Det var, nu ska vi se, var det i förrgår natt. Då var det någon som var här igen. Men det var inte samma kille som brukar vara här annars. Utan det var en annan man som var här och smög runt. Och jag kände att han hade ändå någon slags negativ energi med sig. Det är någonting som var liksom inte bra. Och jag låg i sängen här och Linda och Erik låg och sov bredvid mig. Och jag kände bara att nej, men jag orkar inte kliva upp och gå ut och prata med den här killen. Jag vet inte, det är någonting negativt. Jag tyckte bara, jag vet inte. Så det enda som jag gjorde, det var att jag provade att kommunicera med den här killen, mannen, med någon form av energi. Att prova att liksom få en kontakt, någon slags telepatisk kontakt eller vad man ska säga. Sen jag höll upp handen och provade liksom fånga in och känna, och fick ändå någon form av liksom, ja, men nu, kontakt, att vi, och kände att ja, nu räcker det, nu blir det bra. Men det var inte riktigt bra. Och jag sa ingenting till Erik och Linda om att han hade varit här. Och så kom Linda till mig när hon hade varit här några dagen efter. Så hade hon varit och duschat. Och kände bara att det var någonting som var fel. Och sen så visade hon hade ett rivmärke på armen. Och så jag bara, ja, jag vet ju vad det här är. Jag vet vem det är. Eller han var här i natt. Och så provade jag inte säga så mycket om det här. Men jag förstod ju vad det här var. Sen på kvällen. Då hade Linda hällt upp ett glas med någonting att dricka. Och skulle bara ställa ner det här glaset. Alltså hon tog en klunk, skulle ställa ner det på bordet. Och bara, det bara krascha. Det exploderade. Alltså det bara for. Och helt o... Alltså det var ju som inte klantighet eller någonting. Utan återigen det bara, ja, han är här. Han, det är något som inte är bra. Han vill någonting. Det är någonting som inte stämmer. Och han var liksom lite ond på Linda. Så att... Och då vet jag så här, vad ska man göra det här nu då? Jag behöver ju prata med den här killen. Behöver ju försöka sen bara, ja, men vad är det du vill och vad kan vi göra åt det och sådär. Så att vi får väl se då. Det var ju bara nu, alldeles nu i dagarna som det här hände. Och jag har berättat för Erik och Linda om att vad jag vet vad det är. Så att de får ju
tar vi bara. Alltså, det är så. Oftast när jag känner av såna här saker så brukar jag prova att mörka det. För jag tycker ju, som jag sa innan, att det här behöver inte vara någon uppståndelse kring det. Och Linda och Erik brukar ju liksom inte riktigt tro på det jag säger. Men nu kände jag även dem att ja, det är nog för riktigt det här. Det är någonting som inte är som det borde. Så att ja, även om de inte känner av det här lika starkt så kanske man ändå förstår att det här, det är på riktigt. Det finns fler historier härifrån att berätta om det, men vi ska gå vidare. Vi ska faktiskt ta oss ner i källaren och titta lite grann. Så ska jag visa och berätta om ett par saker därifrån. Källartrappen är vi nu. Och apropå det här med att mörka saker och inte försöka säga så mycket, så var det här om en månad sen kanske var, när jag var här i källartrappen, eller jag var på väg upp och bad om ursäkt för att, alltså jag, Linda hörde mig när jag var här, och så jag gick upp och jag var ursäkt att jag skulle gå förbi här. För det var ju, det var fler än jag här i trappen, men alltså ingen som de andra såg. Och så hörde hon när jag pratade med den här och undrade vad jag höll på med egentligen. Så jag bara, ja, nej, ingenting. Hon bara, jo, det var visst någonting. Ja, men jo, det var någonting. Det var någon eller några här nere. Så jag behövde bara be om ursäkt för att jag kom här och trängde mig. Inget konstigt tycker jag, men så är det. Ja, och här nere i källaren, här är det fullt av energier som är, det finns både positiva och negativa energier här nere. Det som är här nere, det är att jag tror att det är så starka energier så att många känner av det. Alltså, barnen känner av mycket som händer här nere, för de kan berätta om olika saker. Som ni ser så har vi det väldigt ljust och fräscht här, så att det är liksom inte någon mörk och hemsk källare nu. Men ändå så är det så här, alltså, att gå ner i källaren är typ det läskigaste som finns i hela världen, tycker flera av våra barn. Och jag kan förstå det, eftersom det finns saker här. Birk till exempel, han berättade ju en historia härifrån. Han har ju träffat våran katt, Tarsan, här nere. Tarsan som vi tog bort för ett antal år sedan. Birk har ju aldrig träffat Tarsan när han levde. Men han berättar ju här nerifrån om när han hade en laserpekare. Att när kan jag leka med katten med? Ja, vilken katt då? Ja, men den här katten som brukar vara här. Jaha, vilken färg är den här katten då? Ja, den är svart. Och det var ju Tarsan. Så att jag vet att han... De träffas här nere. Vad gör ni? Städar. Vad gör du? Vad är det? Vi ska åka leka med katterna. Jaha, är det, kan man leka med katterna? Vart har du sett det då? Hemma. Här. Här? Ja. Vilken katt har du direkt med här då? Den där som vi såg förut. Ja. Jag har den. Okej. Okay. Med den här kan vi leka med katter. Ja, vilken färg är den katten då? Svart. Svart. Det är Tarsan som du ser. Den här kommer jag att äta med katten. Ja, smyger Tarsan omkring här. Precis, vi har ju ingen katt. Nej. Nej, men du kanske ser Tarsan ändå, den svarta katten. Ja. Som bodde här förut. Ja. Mm. Den som var hemma. Ja, den är ju här hemma. Ja, den är det. Precis, den är det, okej. Okay. Ja, jag är med på noten, jag tror det. Jag tror inte att Birk är så där rädd för sakerna, utan han tycker att det är ganska okej och helt naturligt han också. Här nere så brukar de
äldre barnen berätta att de känner att det är någon som är här, att det är någon som är efter dem hela tiden. Och det är det nog. Det är folk som rör sig här nere. Och jag vet inte, jag tror att de kanske håller till här nere i källaren, för att här är det just lugn. Vi är inte här och springer så himla mycket. Och då passar det kanske bättre att vara här än att vara uppe. Sen när man är nere i källaren så är man kanske ner här själv. Och vilket gör att man har inte så mycket annat som stör, utan man blir mer mottaglig för de här olika energierna. För övrigt, när vi har byggt om här hemma, så har man känt varje gång vi har gjort en större förändring, så har det blivit förändringar i energin, i hur mycket aktivitet det är här. När vi tog bort en vägg och tog fram den gamla trappan, då var det mer fri, vad ska man säga, fria passager här i huset. Energierna eller andarna eller de här personerna som är här kunde röra sig på ett annat sätt. Och jag tror att det var en lättnad för de här. Därför att när huset byggdes så var tanken att det skulle vara som vi har nu. Två trappor upp till övervåningen. Och att allting skulle sitta ihop. Men någonstans där i början av när huset var ganska nytt, så byggde de nog igen trappan. Och stängde för och byggde en utvändig trappa upp till en del av övervåningen och hyrde ut den. Och det tror inte jag var något bra i det här huset. Jag tänker mig att det här har stört de här andarna och personerna som har rört sig här innan. Så jag kände att när vi gjorde det, jag var lite nervös faktiskt då. För då visste man inte riktigt hur skulle det här påverka. Skulle de bli arga? Skulle det bli mer problem för dem här? Men det vart bättre. Vi har ju också tagit bort en vägg i köket. Vilket också gjorde att det kunde flyta en annan energi där. Vi har byggt om rum där vid våra sovrum. Och där är jag lite sådär fundersam på vad det här negativt. För som jag sa tidigare så är det ju också där som det är mest aktivitet. Det är också där som de mest negativa sakerna händer. Det är där jag får möta de här männen som vill någonting ganska ofta. Så jag vet inte hur det är med det. Hur mycket påverkar det här egentligen? Vad ska vi göra åt det? Men jag tycker att jag har det här liksom hela tiden under kontroll. Och känner att det är liksom inte ett stort problem. Det är mer bara att jag är mottaglig för det här, jag lyssnar in det, jag försöker att samtala med de här som är här och hänger med oss, ja, ni förstår. Det här som jag berättar för er nu, det är bara en liten del av allt som jag har upplevt under mitt liv. Det är ju bara några grejer under de senaste åren. För om man tänker tillbaka, om jag bara ska nämna några snabba saker som jag varit med om, så har jag vid ett tillfälle känt en katt som har gått på mig. Och tänkte, varför är den här och går? Och dagen efter så efterlyser en person en katt. Som visar sig ha blivit påkörd. Så den var jag sa hej då, tror jag. På förskolan så brukar vi ju träffa personer, vi ser personer, vi hör personer ibland också. Det skulle man kunna berätta lite mer om och visa i en annan video. Min farfar brukar förresten hänga med ibland där jag är. Jag vet, när jag jobbade på bageri för många år sedan, så var han där och höll lite koll.
Det gjorde han nog mest för att han hade ju också jobbat där innan. Och nu skulle jag på något sätt axla hans uppgifter. Inte för att det var någon världskrångliga uppgifter eller så, men han var där och hängde och liksom noga koll på det. Så han träffade jag där ibland. Och han var någon gång tog mig på axeln och så. Så vet man, ja, vände sig om och så här, det är ingen där. Men jag visste att han var där. Och han, ja, han var där och hängde. Han brukar kunna träffa ibland nu också. Om det luktar rök, alltså cigarettrök, och ingen är där, då är det min farfar som är med. Min morfar brukar inte träffas så ofta. Han håller sig väldigt lugn och är nog mer så tillfreds kanske efter sin bortgång. Han brukar kunna träffa enbart på kyrkogården faktiskt, där han är begravd. Om jag vill ha kontakt med honom då måste jag gå dit. Men ja, det finns många andra saker att berätta också om det här med det övernaturliga. Det som man kanske inte kan förklara. Det som inte syns för ögat. Ni förstår. Och jag kan säkert berätta det i kommande videor om ni vill. Men ni får väl kommentera här under vad ni tycker. Vill ni att jag ska göra det? Ska jag berätta mer? Ska jag ta upp andra historier? Jag kan visa och filma på andra platser, andra saker som har hänt. Skriv en kommentar om det. Tumma upp den här videon om ni gillar det här. Och så tackar jag för den här första vloggen för våran vloggvecka. Och nu kör vi vidare med vlogg varje dag. Söndag till söndag. Så får ni ha det så bra och vi ses imorgon igen. Hej då!